Idag lyser solen. Socialdemokratins uppgift är att ställa löntagarnas bästa. Jag tänkte börja i all enkelhet med en kort programförklaring om vad politiken i alla sammanhang av socialdemokratin finns till för. Då formar man också den bästa skolan, bästa sjukvården, bästa äldreomsorgen, bästa solen, bästa fastlandet för alla som bor i landet. Idag lyser solen.